trading tisdag som ni väntat. Nu ska vi lära oss allt om hur vi kan utnyttja flöden och positionering på börsen. Varmt välkomna till Börslunch. Klart dåliga faktiskt. 25 november, löningstisdag och två glada grannar och spekulationshandlare i studion. David Bagge sitter bredvid mig som också driver MarketMate förstås, och Oskar Ekman, börsprofilen, som också driver ett framgångsrikt cykellag, eller hur? Så är det. Hur går det? Är det bra rull? Ja, det går väldigt bra. Bättre än väntat faktiskt. Så riktigt skojigt. Vi hade presskonferens inför nästa säsong för ett par veckor sedan här i Stockholm. Då, så att det var bra intresse. Hur går det med tradingen då? Lite sämre. Samma fråga. Hur går det med dartspelandet? Hur går det med tradingen? Oskar vann darten. Ja, Min tavla, men jag är inte så vass på den. Börsen går bättre. börsen går bättre. Ja, tack för att ni kom. Tack. Tack för idag. Men några tankar om hur otroligt rörigt det har varit på börsen senaste tiden och hur är det som tradingmiljö, skulle ni säga? Om jag ska börja så... alltså, problemet, men vi kommer från en miljö i slutet av oktober där allting var väldigt liksom upptryckt. Happy days. Ja, och alla liksom så här mer snabbfotade strategier, datordrivna modeller var ju mega långa aktier. Så det krävs egentligen inte så mycket för att det ska börja wobbla lite. Och nu har det väl klarat sig helt okej om man tittar på liksom indexmässigt, men under ytan så är det ju så här, det här som har varit hett tidigare, Unprofitable Tech och sådana här aktier har ju liksom fallit ganska, och krypto för den delen också. Så att, Vi kan återkomma till krypto snart. Fascinerande att krypto går så dåligt, tycker jag. ja. Jag vet inte om det liksom är ledande för börshumöret allmänt eller om det bara är en egen företeelse. Det är väl en ganska kraftig riskindikator, tycker jag. Alltså, Ja. den är ju risk-on, så köper man det mesta. Även krypto, om man nu får säga så. Inget fel på krypto, men det är väldigt mycket risk i den. Jag hade en bild igår uppe på krypto på bitcoin som visar att bitcoin går väldigt mycket hand i hand med Nasdaq, i alla fall i den här miljön. Och det tycker jag är lite fascinerande, att när folk blir skraja så blir de skraja över hela brädet på något sätt. Och sen är det ju så att just krypto är ju också väldigt liksom drivet av liksom likviditet. Och likviditet har ju varit ganska åtstramande i USA under hösten här med nedstängning och så vidare. Så att det påverkar ju också just kryptovärlden. Novo rasade igår igen. Är det en bra tradingaktie, Novo Nordisk? Jag tittar inte riktigt in i den. Ja, men vi har ju vi har ju gjort en del affärscase i den under senaste liksom månaderna, och det har ju varit liksom ganska lyckosamt. Men den är ju otroligt. Sen får man ju vara glad att man inte råkar ligga in i den, för den är så nyhetsdriven. Det som kommer ner 10% igår hade ju, den såg man ju kanske inte komma så. Vad är en bra tradingaktie, eller vilken typ av, kan du ge mig några exempel på något du gillar att kolla på? Alltså, redan i början av 2000-talet när jag började handla aktier så förenklade det lite grann och handlar ju egentligen bara i Stockholm. Jag tycker att där är man ganska påläst. Och vad är det, 900 000 bolag som finns där just nu, så har man ändå ganska bra hum om ganska många bolag. Så att för det första så handlar jag mest tillgångar där jag liksom känner bolaget eller känner till bolaget. Det gör det enklare att kunna också parera svängarna med lite mer is i magen om det behövs. Sen finns det två kategorier. Det ena är ju de som omsätts ganska mycket, där du kan handla väldigt aktivt. Och så att där har jag såklart en ganska stor del av min trading för att man kan göra volym. Men sen finns det väldigt många småbolag som har väldigt dålig omsättning, där man kan göra ganska stora procentuella vinster med ganska små volymer, men ändå ha lite bread and butter strategi, att man finns med i vissa bolag hela tiden. Så att bra och dålig tradingaktier, de du känner väl skulle jag säga. Du lär dig mönster. Vi pratade om det på vägen in här, jag och David också, att prata om Electrolux. Den är väldigt starkt trendande när den kommer in i sina trender. Den kan trada 10-15 dagar i samma riktning. Men de öppnar aldrig riktigt så, för de följer börsöppning och du får lite diskrepanser i rörelsen hela tiden. Och helt plötsligt hittar man den här trenden i Electrolux till exempel. Då blir det en väldigt trevlig tradingaktie. Och jag tradar bara från långsidan också, så att jag är aldrig kort. Så att jag kör ju bara köpa aktier. Det låter som långa intervaller i fallet Electrolux då, för den brukar ju gå upp ett tag och sen ha en svacka. Ja, men så är det. Så att och då blir inte den aktuell för mig att titta på när den kommer in i de här långa negativa trenderna. Hur tycker du den är positionerad nu då?
Ja, nu är jag ganska lång. Ja. För att den har kommit ner ganska länge och sen så började den trada upp häromdagen. Och får vi se. Jätteblankad. Ja, och jag gillar ju att titta på bolag som väldigt få andra tycker att man ska titta på. Då är Electrolux ett bolag som alla tittar på, men generellt sett så är det blir väldigt mycket momentum i vissa aktier. Det blir alltid överskjutet på momentum till slut också. Fyll på det här resonemanget, det är intressant. Ja, men jag är ju mycket mer makroorienterad än vad Oskar är. Jag handlar ju mycket mer typ guld, silver, dollar, kronan, index. Jag handlar ju nästan aldrig den typen av småbolag som Oskar kanske sitter och blipptradar i om dagen, utan då kanske jag mer tycker att eurodollarn kanske jag tycker ser jättekul ut liksom på 3 dagar. Exempelvis guld och så vidare. Guldet är väl lite spännande. Det har ju svajat betänkligt men har mött någon slags nedre bottenmotstånd. Den är spännande för där har du en sån här just nu, en kilformation så här. Och de tidigare vi har haft det under året har ju varit ganska långa och sen har du fått ett ganska bra brott uppåt. Så just guldet ser faktiskt just nu ganska spännande ut. Jag tycker det är kul när vi ska visa formationer och vi kan använda händerna idag istället för grafer. Ja, mycket enklare. Det kör vi på. Vi ställde oss frågan innan om ni tradar på kapitalmarknadsdagar. Det är ganska många idag. Vi har väl Stora Enso, Alimak, Tito, Peab och Fortum som är ner 6%. Verkar bero på besvikelser kring datacenter. Det är spännande att det finns ju 2 strategier här och nu för tiden använder jag båda, men stringent skulle jag egentligen säga att jag alltid låter marknaden visa vägen. Vilket gör att informationen som kommer nu på morgonen och sen så handlas det under dagen och så stänger det på ett eller annat sätt. Det blir min ledstjärna. Det är samma sak med rapporterna som kommer, att du får ju titta hur marknaden tar emot dem. Men sen när man sitter hemma och det kanske är så att jag sitter och handlar på förmiddagen, då måste jag ju titta på de här bolagen där det börjar röra på sig lite grann. Men egentligen helt utan att tolka informationen mer än på kursbas. Så att då försöker jag bara utnyttja rörelserna fram och tillbaka egentligen i dem, när det händer saker i dem. Men det blir ju mer en trading än en positionstrading om man ska... Ge mig ett exempel då. I tidigare besök i den här studien och den andra studien så har vi pratat om att om en rapport kommer, bolaget går upp mycket på rapporten, så är det en bra idé att köpa aktien för det fortsätter gå upp. Det är en stark signal om att flöden kommer att komma in i bolaget fortsatt och som du säger, analyserna kommer att skrivas och de kommer att droppa ut 1, 2, 3, 4, 5 dagar och veckor senare. Det fungerar ju på det sättet att de här kommer ju liksom... Motsatsen då? Idag pratar vi om att Fortum var ner 6% på en besvikelse över liksom datorcenterexpansionen. Om du ser en 6% ned... Ja, men det är bara att vända på den här optionen. Det blir samma effekt. Så det är såklart att det blir negativt överhäng så att säga, men i marknaden över en period. Så att... Du kan ju också ha, som vi har haft nu senaste tiden, du hade starka rapporter från typ Lifco Ericsson som gick väldigt starkt på rapporter som egentligen har tagit ut hela eller större delen av sina liksom, positiva rörelser typ 3-4 veckor senare. Och där är det ju inte omöjligt att det liksom kommer in köpare igen här kring de här nivåerna. Och där finns det också en ganska bra karta nu på de här bolagen. Som jag gör ju alltid min egna lilla tabell på de här bolagen och så ser man när de rör på sig och helt plötsligt så får du Lifco ett jättebra exempel på en bra rapportreaktion som nu är utraderad. Och det är såklart, så fort marknaden får lite momentum på uppsidan, det kan man väl kanske inte säga att det redan har fått, utan vi är ju inne i en studs nu mentalt. Men då kommer ett bolag som Lifco vara ett av dem som jag tror kommer att gå bättre än börsen. Hur mycket funderar ni på flöden i en sån här situation? Jag tänker exempelvis, vi har pratat väldigt mycket om Capital Group här i den här studion och att man alltid ska ligga på rätt sida av deras flöde. Hur mycket funderar ni på det när ni tradar och vad ni hittar potentiella bra case? Jag tittar nog mer, kanske inte just på hur capital rör sig i Evolution, men mer liksom brett. Liksom om man vet så här att till exempel i våras eller som nu på andra sidan, när man vet att de här CTAs och sånt i USA, de här datordrivna modellerna är väldigt korta eller väldigt långa aktier generellt, så är det liksom, krävs inte så mycket för att det ska liksom börja åt andra hållet. Och det är det vi har sett nu de senaste veckorna. Och nu har ju de sålt en hel del. De kommer att fortsätta sälja kommande månaden också, såg jag. Men jag tror att vi går in i Q1 kommer vi börja på en lite annan typ av sida som vi liksom inte haft under hösten. Där de sen kommer vara tvingade vara köpare på uppsidan igen. Och det är de man vill ha med, för de är ju, det är inga känslor som många andra som sitter och handlar.
utan de vet om att de ska köpa ett par 100 miljarder dollar aktier, då kommer de göra det, liksom om deras modeller säger det. Och då brukar det bli en rätt bra medvind från det. Och det är ju någonting som du också brukar prata om, som inte jag tittar på lika mycket, men det är en viktig sentimentindikator någonstans, också hur placeringar sitter i alla fonder. Och där är också övervikt och undervikt aktier parametern är ytterligare en i det här pusslet som man lägger på. För någonstans måste ju även jag ha någon form av holistisk bild på hur marknaden ser ut och var vi är i en cykel. Och då blir all positionering blir spännande och intressant. Vi driver av ett par nyheter till. ABN AMRO är upp på sin kapitalmarknadsdag idag, men inte på grund av glada nyheter utan att man ska göra sig av med var fjärde anställd. Tecken i tiden kanske. Hemnet backar, till en JP Morgan som är ute med en analys om hur annonsbolag påverkas också där av AI. Även norska Vend nedgraderas. Pontus Dackman har twittrat om det här tidigare. Resonemanget som jag tolkar det är att AI gör internetsökandet mycket bättre. Du behöver inte den här typen av sajter som samlar ihop till exempel bostadsannonser eller andra typer av internetförsäljningar. Kurspåverkan idag, svårt att veta om det verkligen ligger något i det i fallet Hemnet, men det är en fascinerande tanke tycker jag. Någon reflektion på det? Ja, men det är väl, Hemnet hade det jobbigt redan innan, därför att vad jag förstår, det är bara att titta själv. Det är de flesta använder ju Booli nu för tiden snarare än Hemnet, för Hemnet har ju liksom gått och tagit hutlöst betalt för, liksom, eller hutlöst kanske man inte säger tv, men de har blivit väldigt mycket dyrare än vad de var tidigare, för du måste med premiumpaket och så vidare, som kan kosta många 10-tusentals kronor. Medan du på Booli får liksom, du vill ju lägga ut din annons där flest söker, och då är det ju Booli betydligt mer nu än vad Hemnet är. Intressant tycker jag. På Fed-spåret kan man väl nämna då. Vi har en bild på prissättningen för en Fed-sänkning. Där pratar vi om varje dag nu. Och den förändras varje dag. Nu är vi uppe på över 80% så här är Polymarket för sänkning i december. Mary Daly, San Francisco Fed-chefen, var ute och pratade igår och fick intryck på marknaden. Det låter ju som en fråga jag inte ska ställa till Oscar utan ställa på dig idag. Makro-traden. Ja. Tankar? Ja, det här gör ju också, det är så konstigt att börsen är volatil, därför att du hade liksom 20% sannolikhet för en sänkning så sent som i typ torsdags eller fredags. Och nu är vi tillbaka på 80 som det också var i september. Då. Sen kan jag tycka liksom att just de här specifika datumen, typ 10 december om man ska höja eller sänka, de är inne i en trend, en räntesänkningscykeltrend, Fed, och kommer sänka. Jag tror de sänker i december, men jag tror också de sänker i januari och i mars för den delen. Så det blir lite, men marknaden är ju väldigt kortsiktig och då blir det ju att man själv tittar på det också. Men annars i breda penseldragen så tror jag inte det spelar en jätteroll om man får en sänkning i december eller i januari. Men Vi gillar som sagt att återupprepa ämnen. Så nu ska vi ta ett annat som vi pratade om i Börsfrukost i morse som handlade om att köpa dippen. Jag tänker att vi ska kika på den bilden och så undrar jag om du, Oskar, har en reflektion kring att man helt enkelt alltid ska köpa dippen och det känns som att det hela tiden nu blir kortare och kortare nedgångar och att vi aldrig får någon riktig sättning för att vi alla alltid är dippköpare. För våra lyssnare som inte tittar så är det en bild som visar tider där tidningarna skriver mycket, orden techbubble väldigt mycket i pressen och då börsen är svag. Det visar sig att det hittills har lönat sig ganska mycket att köpa på sådana dippar. Man kanske alltid ska köpa dipparna nu för tiden. Jo, men här handlar det ju om en enorm global trend som vi är inne i och då är det ju dippköp som gäller tills det inte gör det längre och vi är ju inte där än, skulle jag säga, i den här trenden. Och lite grann så har vi ju sett en liten AI-oro senaste veckorna. Men det är kanske nästan den första vi har sett och det kommer att krävas fler steg i att skapa den här oron. Och jag tror att det är alldeles för tidigt att liksom blåsa hela trenden klar. Den är inte färdig på något sätt och då blir det köpdippen i en sån här kraftfull trend som vi har. Jag hade väl DeepSeek i början av året. Det är den andra AI-oron jag kommer ihåg. Alltså jag tror, och det är också om man tittar på liksom, om vi drar ner det här till oss, hur vi använder AI, så märker jag själv att jag använder AI dagligen hur mycket som helst helt plötsligt. Och det är någonting som har hänt ganska snabbt i mitt liv. Att jag är med på alla instrument eller väldigt många instrument som finns i alla parametrar av det arbete som jag gör i mitt bolag idag. Så att det talar ju för att vi har ju liksom inte ens kommit in i användarvågen riktigt. Och senast i morse satt jag och funderade på hur mycket jag skulle behöva betala för att få de riktigt bra smarta lösningarna som de erbjuder hela tiden. Så att jag är ju definitivt på plats och kommer att
utnyttja det här under de kommande åren. Så att jag tror att vi har inte skalat bort tillväxtfasen än i den här. Vi är långt ifrån mognadsfasen i bolagen när det gäller AI. Skapar det trading och möjligheter då? För du har ju ändå ett läge där OpenAI var hetast fram tills igår, förrgår, och nu är det plötsligt Googles AI som är den ballaste. Och imorgon är det Twitters eller något kinesiskt, vad vet jag. Ja. Nej, men visst är det så. Och jag kan ju tycka, sen köper jag är som Oscar lite mer contrarian eller motvalls som det så fint heter på engelska. Eller på svenska. Och då tycker jag ju liksom att ett meta som är ner liksom 27-25% från topp är ju roligare att titta på än ett Google på all time high. Liksom. Så att, ja, fast om man var Oscars skola ska man köpa den som går starkt, för den fortsätter gå starkt. Fast i dibben kan man, om du ska dissekera den tradingstrategi som jag har, så jag köper ju sällan någonting första dagen något går upp och är starkt. För att det är såklart, det kan bli 2-3% till, men risken är mycket högre då tycker jag än att köpa, som i Lifco-fallet, när den har kommit ner igen. Så att jag jobbar ju motvalls fast i med trendbeviset i ryggsäcken. När tar man stoppen, eller om då dippen kommer, vi köper den och sen så fortsätter dippen ner? När tar man stoppen kontra man dubblar upp en position? Jag tror vi har helt olika skolor där. David, trots att vi kanske skolade tillsammans så har vi valt varsin väg. Ja. Jag köper ju nästan bara bolag som jag vill äga i förlängningen, vilket gör mig ganska bekväm att aldrig sluta dansa. Vilket gör att jag också tillför positionen. Den blir större och större någonstans, men den åker ju ner i takt med studsarna också. Så att det här senaste dygnet har ju varit mycket säljare för att jag plockar på mig mer i de bolag som jag tittar på. Så att jag använder nog snarare ägandet i grunden och tradingen kring det än trade för trade metodik och en stopp 3% ner eller 5% ner. David? Ja, jag som har lanserar liksom officiella affärscase. Jag måste ju ha en stopploss, för du kan inte komma tillbaka till användaren och säga så här, vet du vad, nu är minus 15 så nu tripplar vi här. Så jag bara, skulle vi trippla liksom? Jag gick in med allt jag hade så det funkar inte riktigt. Så att, men och sen så, jag jobbar ju också mycket med hälsoprodukter och då blir det mycket större utväxling snabbare, vilket gör att jag tycker det är rätt skönt att ha en stopploss. Sen är det ju ganska ofta den träffas precis där det vänder. Men det kan också gå fort åt andra hållet. Hur disciplinerad är du? Bestämmer du stopplossen innan och så följer du alltid den? Ja. Och ska man ha stopploss så är det så man måste jobba. Man skulle nästan ha en stop profit också inbyggd, så att man alltid har en målkurs. På den här kursen så ska vi halvera. Och det upplevde jag mycket när jag jobbade som mäklare, att även om du fick rätt och du fick väldigt mycket rörelse, så när du väl har fått rörelsen, då är resonemanget runt omkring det här bolaget så positivt, så den man vill ska sälja en aktie då kommer inte att tycka det är en bra idé. Ungefär samma person som man övertalade egentligen då att köpa när de inte tyckte det var en bra idé att köpa. Men så det är väldigt viktigt att man sätter de här på 200 kronor så ska vi sälja. Så att det gick ju så långt till slut att jag kunde ställa upp sälj när jag hade gjort ett köp för en kund. För att jag tyckte att det är bra att vi står där ett par veckor nu. Och jag var ganska konfident i att vi kommer dit. Jag tycker det är väldigt spännande det här med psykologin. Att helt plötsligt när någonting gått väldigt dåligt och man egentligen hatar det, så när någon väl börjar vilja köpa, då vill man inte släppa ifrån sig några aktier heller längre. Ja, men du såg i förra veckan här liksom volymen i de här ETFerna som är liksom bär gånger 3 om man säger på nedsidan. Aldrig varit så hög inflöden i sådana ETFer i fredags. Du vet, då har det redan gått ner i typ 3 veckor och du får den här riktiga spiken ner. Då ska alla in och köpa. Tycker det är bra att gå kort marknad gånger 3. Och den fredagen... Det tar ju aldrig, det är alltid så. Ja, och den fredagen var den när jag kände att när jag kastade in pengar på morgonen och det hade gappat ner i mina favoritbolag, då mådde jag lite dåligt. Det var fasen inte bekvämt ens för mig att köpa den dagen. Nej. Men jag gjorde det. Och det blev väldigt bra. Sen är det inte då det blir bäst? När man det är alltid bäst. Det var dit jag skulle komma. Precis vad det blir. Alltid när du mår som sämst när du köper. Då blir det som bäst. Ja, men så är det. Jag tyckte alltid bästa indikatorn när jag jobbade på köpsidan, när jag jobbade med Petter Löfqvist, var när han mådde dåligt. Då visste jag att nu är det väldigt bra köpläge i småbolagen. För då har det gått väldigt långt när förvaltarna börjar må dåligt. Men den här ränteförväntnings 80%, det är ju som musik för en som gillar småbolag. Låga räntor, kul med småbolag. Ja. Fast du gillar inte att må bra. Det blir lite bakvänt här. Nej, jag har vad att säga. Vi ska inte dissekera allt. Nej, det ska inte må för bra.
Men jag har varit väldigt bra under de här snart 20 minuterna i alla fall. Som känns som någon Jag hann gång inte två. prata inte Lego som jag hade tänkt. Nej. Har ni någon reflektion på den typen av småspararfavoriter, tradingkrascher? Jag tror- Inte. nej. Det är mest sorgligt generellt. Liksom. Det är allt. Jag tror man får också vara liksom medveten om att alla bolag har en risk någonstans. Så att verkligen sprida ut din trading, din portfölj och allt det där man lär sig i grundskolan i princip med diversifiering. Det är viktigt. Mm. Man får aldrig ta i för mycket någonstans. Och lyssna inte på åsare. Men lyssna på Börslunch 11.45 varje handelsdag hela året. Det här var allt för Hela idag. livet. Nej, förlåt. Hela livet. Fortsätt titta på oss, vi ses. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.